Ja, jag heter Sofie och jag jobbar här på Nätverket SIP som verksamhetsledare för hela organisationen. Men majoriteten av min tid jobbar jag faktiskt med ett specifikt projekt som heter Galaxopen, som är ett arbetsmarknadsprojekt. Det här samarbetet sträcker sig några år tillbaka. Vi blev faktiskt sammanförda av Arvsfonden och det var på en gemensam träff för de som driver Arvsfondens projekt. Det var en av handläggarna där som sammanförde våra organisationer och tänkte att vi har nog mycket gemensamt. Och det hade vi. Så sen dess har vi haft både pågående och en del nya projektidéer tillsammans. Just nu har vi ganska stora planer. Vi håller på med en gemensam projektidé som vi håller på att utveckla. Och där är tanken att vi ska skapa ett ganska stort nationellt projekt för organisationer som oss, att knyta fler sådana här organisationer närmare varandra. Så det hoppas vi på, att det är större samarbete mellan olika organisationer som jobbar med funktionsnedsättningsfrågor de närmaste 10 åren. Det är just det, vi tror inte att det behövs så mycket expertkompetens inom nya områden, utan vi tror faktiskt att det finns väldigt mycket. Det vi vill göra är att få de här resurserna att komma ut till fler. Så om man till exempel på en ort är väldigt duktig på att jobba med musik eller teater, att man ska hitta ett sätt att ta tillvara på de resurserna även på andra orter som inte jobbar med det. Anledningen att vi samarbetar med Furuboda är att vi känner att det finns väldigt mycket likheter mellan våra organisationer. Både verksamhetsmässigt men också lite i tankesättet hur vi jobbar. Vi gillar att tänka nytt, vi vill jobba annorlunda.